for more, you gon' be my king. Death is just fine, you let no man in. Cheryl. Hej. Ja, ses imorgon. Ja. Imorgon. Ja, det är vi. Ja, hej då. Och den här. Nej, men sa jag. Men Gustav vägrar. Nej. Hej. Vad du var? Alltså Ella, du är en timme sen. Vi hade precis tänkt att dra. Vad fan är jag här nu i alla fall? Ja, men då kan du väl läsa igenom slutet nu så vi kan köra det nästa gång. Du har inte skrivit klart det. Är du seriös? Du har inte skrivit klart slutet. Fan, förlåt Ingrid. Det har varit jättemycket just nu. Jag har det klart till nästa rep. Mm, hade du tänkt att komma i tid då, eller? För det känns inte direkt som att du bryr dig. Vad fan, Ingrid. Men alltså, tagga ner lite. Nej, men seriöst. Vad gör du heller? Röker på med Justin och hennes kompisar. Vad menar du? Ja, dina nya kompisar. Det är väl det ni gör, eller? Ja, det är faktiskt sjukt dåligt, eller? Vadå sjukt dåligt? Har du glömt att du också testade, eller? Va? Lägg av. Nej, byt inte ämne, eller? Alltså, det är du som skiter i oss. Vänta, rökte du också? Du sa att du inte gjorde det. Varför ljög du? Men jag tänkte att du inte ville veta. Ja, men du vet vad jag tycker om det. Alltså, varför ljuger du för? Jag kände bara inte för att berätta. Nej. Vad? Han bestämmer inte över mig. Ja, tack för den. Ja, skriv klart manuset bara. Jag kanske bara ska slut. Alltså, jag gillar Saga, men det är liksom för mycket. Att hon rökte på. Alltså, du fattar inte. Jag kan inte släppa en sån sak. Det går inte. Och Ella, att hon också gjorde det. Alltså, man börjar bli typ orolig. Alltså, jag kan inte fatta att Saga ljög om det. Vi kanske inte passar så bra ändå. Mm. Okej, jag fattar. Men vad ska jag nu då? Jag vet inte. Ja, jag har ju också lite struligt med tjejer just nu. Jaså? Vänta, på riktigt? Vem? Det är... Det är Alva. Ja, är du klar? Nej, är du. Ja, snart. Jag ser att du är kvar. Om 5 minuter vi hinner. Har du klart historia, liksom? Ja. Jag har inte börjat.